Hela ren. Ja. 5, 4, 3, 2, 1. Vänster 5, lång över krön, nyper halvlång 50. En bil där. Höger 6 till höger 4 plus. Ja, bra. Höger 4 plus alltså. Till vänster 3 plus 100. Jävla galning. 100 alltså. Höger 3 80. Och så kommer höger 1 i vägskäl. Femte. Höger 6 30. Vänster 4 plus 30. Krön till höger 3 minus 30. Vänster 2 nyper 60. Höger 2 minus 100. Vänster 3 plus 60. Höger 4 minus 30. Vänster 3 plus 50. Vänster 5 50. Höger 5 50. Höger 4 minus nyper 360. Vänster 5 lång nyper 4 plus 60. Höger 6 över krön 150. Och höger 2. Alltså höger 2 150. Varning höger 4 höger 5 minus över lyft trångt 50. Krön ner 80. Vänster 2 plus förbi vägskäl. 120. Litet krön 400. Du kör jävligt bra nu. Tack. Då kommer vänster 3 minus 150. Bra läst. Tack, tack. Höger 4. Höger 5 nyper 4 plus extra lång 300. Bra! Tjusigt! Underbar kurva! Det var skön! Ja, vänster 5 minus 80, krön till höger 5 i minus. Till krön 200. Krön 80, vänster 5 minus lång 200. Vänster 1 i vägskäl. Skit. 50. Höger 6. Över krön, gupp 60. Vänster 3, 40. Höger 2, 60. Höger 5 plus 50. Höger 5, vänster 6, 60. Höger 5, 60, krön, vänster 4 plus 40. Vänster 3, trångt 50. Höger 3, varning över sprätt. Vänster 3, höger 5, kinks 120, trångt. Varning, höger 3 plus. Vänster 4, varning, vänster 2, varning trångt. Till höger 1, i vägskäl, 60. Bra. Höger 5, halvlång 300. Ja, men du kör bra nu. Tack. Läser bra. Höger 6, 100. Vänster 6, 350. Vänster 5, minus 80. Höger 5, minus 100. Höger 5 över krön 100. Vänster 6 100.
Vänster 5, varning 100, H0, vänster plus i vägskäl. Upp. Krön 150. Höger 5 över krön, extra lång, öppnar och knyper något, 30. Vänster 4 plus, öppnar halvgång över krön. 300. Lyft 350. Lyft 50, höger 4, minus, kommer där borta alltså, 200. Vänster 4, 150. Höger 5, 80, krön 120. Vänster 4 minus 60, varning krön, höger 5 nyper 3 plus ner. Alltså vänster 4 minus här, sen höger 5 nyper 3 plus ner. Till vänster 5 minus ner över krön, nyper halvlång 150. Vänster 4 plus över krön, ner 200, förbi väg själv. Höger 6, 80, vänster 5, minus över krön, 120. Höger 5 över krön, 200. Vänster 6, 400. Vänster 5, 100. Litet krön, 200. Förbi älgtorn, vänster 4 plus, 500. Hej vad det går. Höger 4, ner över krön, 150. Höger 4 plus. Till höger 4 plus igen, lång nyper över krön, 100. Vänster 4 plus, nyper något. Till vänster 4 minus förbi vägskäl, öppnar 50. Vänster 5 minus över krön, 400. Höger 4 minus, över krön, halvlång 80, krön 250. Litet krön till höger 4 plus, över krön, lång över krön 200. Krön 100, vänster 4, 80. Vänster 4 plus, öppnar halvlång och knyper något över krön, 120. Litet krön till vänster 5 minus, över krön 200. Höger 5 minus, förbi älgtorn 180. Höger 5 över krön, ner och upp 150. Krön 200. Höger 4 plus, krön 200. Lyft förbi älgtorn 200. Höger 4 plus, halvlång 60. Höger 5 till krön 50. Varning, vänster 5 över krön, ner till öppen höger 1, nyper i vägskäl. Här kommer, här kommer, ja, segare. Ja, det är lugnt. Hel och ren. Till vänster 5, i krön 80. Höger 4, 80, krön 60. Vänster
4 plus 60. Höger 5 plus över krön. Till vänster 5 nyper 4 över krön. Till höger 5 över krön 50. Höger 4 öppnar halvlång och nyper över krön 150. Höger 6 över krön 150. Vänster 6 krön 60. Vänster 4 plus halvlång 100. Höger 4 minus 100. Krön, vänster 5 minus 50. Höger 5 minus över krön 30. Vänster 5 förbi älgtorn, halvlång 80. Höger 5 minus 60 krön. Höger 6 halvlång över krön 200. Vänster 3 plus 50. Höger 3 plus 300. Helvete vad det är kul. Ja. Vänster 4 minus lång över krön. Nyper 3 plus 120. Höger 5 minus över krön 120. Höger 6 120. Vänster 2 plus nyper iväg själv smalt. Upp. 80. Krön, höger 3 plus 80. Höger 5 minus 150. Höger 5 minus över krön ner 80. Vänster 4 plus nyper något 120. Höger 6 till vänster 5 120. Vänster 5 80, vänster 5 60. Vänster 5 minus upp, halvlång 100. Höger 6 över krön 100. Höger 5 100, litet krön 120. Vänster 4 förbi lada 150. Det var en liten lada. Vänster 6 till vänster 5 över krön 200. Krön 150. Vänster 5 120. Och hårnål vänster plus i vägskäl. Här ja. Mycket bra. Ja. Ja. Höger 4, lång 200. Litet krön till höger 4, 120. Lyft 120. Lyft till varning, lyft 80. Varning, lyft 80. Krön 100. Vänster 5 plus 60. Kommer det här alltså. Litet krön, vänster 6, 50, lyft 80, varning, lyft omgående, vänster 4 minus, öppnar över krön 40. Här kommer det, ja. Jajamän. Fega lite där. Ja, lugnt. Höger 5 minus 120. Litet krön 80, höger 5 minus över krön 60. Vänster 4 plus 120. Krön, vänster 6, 400. Krön, 200. Och så kommer vänster 2 plus. Här framme, ja. Bra lyfte, ja. 50, vänster 5, till höger 5, 60. Höger 5 lång 120. 4 minus lång 60. Vänster 1 i vägskäl. Öppnar över krön 50.
Den var lång. Ja, jävligt lång. Helvete vad lång. Här kommer den vänster rätt iväg själv. Öppnar över krön, alltså 50. Höger 5 minus över krön, 150. Krön i. Höger 4 plus, 150. Vänster 4 plus, halv lång, 350. Höger 5 minus över krön, 200. Jävla lyse. Ja. Håll höger förbi vägskäl 60, varning, vänster 1 i vägskäl smalt. Oj, nu blir det sådär igen. Ja, ja. Smalt. 180. Vänster 3 minus över krön, 100. Vänster 5 över krön, mål 80, varning, höger 2. Bra där! Oh. Jävlar vad den var! Men det var snabbt du? Det var ju mycket snabbast, tänka. Men fan, jag är liksom, och ibland tänkte jag, men tycker jag körde för lite för långsamt. Ja! Så lite grann, men fan, då släppte du ut, märkte ja, du. Ja, då jävlar! Vi hängde i driverna där, så att det kan inte gå så jävla illa. Sen är det ju effekt här, ska du ha lite kräm i maskin. Ja! Jävlar vad du kunde gå, men... Ja, fy fan! Men det här också... Ja, kolla, vi är ju kapp på honom här, så att det kan inte vara så jävla dåligt kanske, men... Det är en bil bakom oss där. Bra jobbat, Vesslan. Hela rön. Ja, det kom skeser på slutet. Men, ja. Men det, alltså, jag stör mig lite grann på flimret. Alltså. Ja, det förstår jag definitivt. För det gör skillnad. Alltså. Och sen, jag sätter det torskar där i vägbytet. Det var ju synd. Och sen, så, om jag ska vara helt uppriktig så fattar jag inte hur de kunde sätta oss först i klassen egentligen. Med en grupp en bil. Grupp en bil, ja. För det här är så jävla uselt har vi inte åkt. Va? Men det går fort.